på TikTok. Här är Fajmik och Emma. Vi är ute på geocaching i Tylösand. Och vi har vår GPS med oss. Och vi har pinnar. Och vi har allt härligt väder. Så nu så är vi ute och springer runt och letar förtvivlat. Hoppas ni har det riktigt gott. För nu så ska vi snart ge oss på nästa cache. Som ligger en 200 meter ungefär i den riktningen. Men vi återkommer kanske. Vi ser vad vi gör. Hej på er! Vi ser. Då är vi ute på geocaching igen. Då ska vi se om vi hittar någonting. Tjena Emma! Nu ska vi se. Vad säger GPSen? Den flippar som jävla idiot. Okej. Okay. 11 meter enligt denna det hålet. Då får vi kolla då. Jag tycker det låter lite konstigt, men vi får se. Nej, just det. Nu ändrar han sig igen, en idiot igen. Det var fan vad det flyger här. Okej, Emma. Någonstans här omkring ska det vara. Ja, här någonstans tror jag. Kolla i vända jävla stubb vi hittar här. Och liknande träd. En granen kanske. Jävla fick det. Nu. Granjävlen här då. Nej. Jag tittar igen på denna. Alltså denna säger 6 meter det håller 5 meter. Vi får gå och titta. Här är denna lilla. Här någonstans. På säger denna. Det ska vara i så fall. Ser du någonting på marken här? Inget ligger gömt under. Jag ser på Greke. Ja, han säger 5 meter. Alltså, det är ett helsike när koordinaterna flyger fram och tillbaka. Men jag känner att jag borde vara i den här gamla äckliga stubben. Men man ser ingenting här. Du ser ingen. Nej, jag kommer då ta ner och titta. Inte jag. Det. Nej, denna var ju inte lätt att hitta. Ingenting i träden. Här ligger en rot. Ingenting i roten. Instoppat. Det syns ingenting där inne. Granar brukar annars vara rätt populära. Här då. Titta hemma. Var ser den? Där har han tryckt in skiten. Wow. Kan du plocka ut han? Ja. Får du ut den? Ja, den är inte. Snyggt jobbat. Du får göra det. Okej. Du ser, om jag gör så här. Om jag vänder den så utan att du trycker på skärmen. Så får du ta mig istället. Nu ska jag logga denna. Smått och blöt. Okay. Jag fryser mina tår. Ja. Oj, Micke. Oj, till en fotolog på den. Och dyngsur remsa var det. Luktar gammal vind eller källare? Hur luktar? No. Så där. Släpper vi filma. Trycker jag in den här igen. Så där. Har det gått? Din. Så.
Det var den där geocachningen. Tack Emma för att du filmade mig. Och ha det bra, glöm inte att det är borta ni är bäst. Tjena! Hur går det för dig? Jag verkar ta sönder. Trampar på den lilla grenen som längre ner på stammen. Ja, långt in. Får du sätta dig. Sätt foten långt in på stammen. Här. Långt in, där inne. Ja. Endast långt in du kan. Här. Ja. Varför? Jo, för den hårdare. Den håller bättre där inne. Ja. Nu kan du få fatta den. Du kan nog ta ner hela. Den hänger bara. Jag tar den. Jag kan inte hålla här länge. Okej, kom ner med det då, så ska vi se. Ja.